En kväll på balkongen, ölen i hand. Plötsligt såg jag ett ljus från himmelens rand. Ett tefat landade, den var grön och rätt så stor. Det landade på gräsmattan där min granne bor. Utklev en varelse, grå och rätt lång, med ögon stora som tallrikar, jag som två på en gång. Hello Mr. Morgan, sa den med en konstig accent. We have shock since you. Det är rätt sjukt att detta hänt. Jag blev förvirrad, hur visste den mitt namn? Hade jag druckit för mycket eller tagit för mycket tram? Rymdvarelser tog mig med sig bort. De hade onda planer, det gick fort. Men jag är ju bara Morgan, en helt vanlig man. Vad ska de med mig? Jag har knappt ens lagat matan. In i skeppet blev jag dragen, i magen blev jag slagen. Och sen spärrar de fast mig på en båt. Vi ska experimentera, sa de glatt. Jag tänkte bara att detta blir en rätt lång natt. I en konstig stol blev jag placerad. Min hjärna skannade, sen blev jag torterad. Perfekt, ropade Louis Carr. Du är precis så dum i huvudet som du bör. Visade sig att de ville ta över vår jord, men behövde någon som kunde svenska ord för att lura hela Sveriges nation. Och jag var perfekt för deras operation. Jag är ju kast på att stava och skriva, och jag har en dialekt som ingen kan begripa. Så deras plan gick snabbt i stöpet när jag sa: pågar inte det bara och jobb, va? De kollar mot varann med förtvivlan och med sorg. Sen så gav de upp och släppte av mig på ett torg. Du är för svensk, sa de med melankoliskisk blick. Vi tar någon annan planet istället, skrek de när jag mot dika gick. Nu sitter jag här på min balkong och äter en kör med bröd och dricker en öl till denna sopp. Och gläds att du är rädd av vår planet. Jag är fan bäst. Jag borde vara en profet. Så nästa gång du ser ett ljus i skyn om dag, var glad att du inte är lika speciell som jag. Rymdvarelser tog mig med sig bort. De hade onda avsikter, men det var väl ingen sport. Jag är ju faktiskt Morgan, en väldigt vanlig man som räddar vår planet från en säker undergång. Och det är väl rätt fränt ändå, så lyssna på min son.